Jag är på seminariet då på Svensk Form och jag ska prata lite här med Jonas Olsson från Centrum för arkitektur och design efter det här seminariet som då heter Konst och kultur som hävstång. Några första så här intryck utifrån diskussionen som har varit så länge, den pågår fortfarande i bakgrunden. Ja, det är en intressant diskussion om kulturens roll i samhället och för samhällsbygget generellt, vilket är spännande och visar också på en mångfald av olika tankar och aspekter som finns kring detta breda ämne. Om du tar den här diskussionen och det vi har pratat om här in i det samverkansprojekt som ni själva har deltagit i då, tillsammans med Boverket, Statens konstråd och Riksantikvarieämbetet. Paralleller, tankar? Det här är ju ytterligare ett bevis på att det behövs mötesplatser för att diskutera de här frågorna utifrån många olika aspekter som det här består av. Det finns inte en aspekt som ska gälla när man bygger samhälle eller när man bygger stad eller när man upphandlar och formger eller tänker stad överhuvudtaget, utan man måste utgå från helheter och inte bara fragmenten. Och här tittar vi på allting från att man behöver jobba med befintlig bebyggelse, man måste bygga nytt, man måste ta hand om det gamla, man måste utgå från kulturarvet, man måste utgå från det visionära, nya. Det är många olika bitar. Fanns det någonting speciellt som ni ville trycka på hur man skulle kunna nå fram till det här tvärdisciplinära gränssnittet, mötesplatsen? Jag tror att det måste börja på något vis när det gäller planerings när det gäller kommunala planeringen och när det gäller processer, så tror jag generellt att det måste börja på regeringskansliet. Man måste förstå att detta är tvärsektoriella frågor och då måste man också på något vis ha en förmåga på departementen att jobba interdepartementalt. Miljöfrågan till exempel spänner över så pass många olika fält, på samma sätt spänner kulturfrågan också över alla fälten. Och då är det oerhört viktigt att man på regeringskansliet också förstår behovet av samverkan redan hos sig självt. Därigenom också kunna formulera uppdrag för myndigheter att i högre grad samverka med varandra. Konkreta uppdrag, korta och långa och så. Och sen så är det upp till också myndigheterna att i högre grad samverka, för att man genom att inte bara poola resurser, att det är ekonomiskt fördelaktigt, så är det ju framförallt också att i slutändan leverera en högre kvalitet för medborgaren i den byggda miljön. Tack för din medverkan. Tack.